För den som är Frostmage, den är ju verkligen den är verkligen gjord för Frostmage, alltså man måste ju kajta och slåa som fan. Är det han som är det den som är en gubbe i mitten och en som går efter den? Ja, precis. Ja, Shadow Priest har den också. Har ni ingen slow? Hur fan? Mindflay, men då måste vi stå still själv och kast. Så det, alltså den är... Jag såg en som gjorde den känning, säger jag inte. Ja. Han körde ju Surrender to Madness. Så alla gör det. Fy fan vad coolt det var alltså. Man kan typ, man behöver inte gå in i fas 2 om man har det. Om man är sjukt, både duktig och mycket gear. Exakt. Nej, då kan man hinna man döda honom first try. Fy fan. Jag tror att Affliction Warlock gör det. De hade inte ringen som gör en permanent slow. Mm. Alltså jag behöver ju en Zephyr Secret som Shadow Priest vill kunna göra den typ. Mm. Att jag inte är professionell Shadow Priest. Jag klarar inte av stressen av att göra Surrender to Madness när jag måste springa och höra på dö hela tiden samtidigt. Det kommer aldrig gå. Okej, men okej, jag måste ta det här så fort som möjligt för att spåna mer och mer Infernals. Bra att jag visste det innan. Marksman Hunter och Balanstryd har också den. Med den som går efter. Ja, okej. Då har man ju trap och sånt i och för sig då, men... Men ändå. Skillnad mot Frostmage som har instant cast på Blizzard som slowar hela tiden. Mm. Nu ska vi se... Ja. Beastmaster. What the fuck? Varför har Beastmaster i Windwalking Monk och Destruction Warlock samma som Discipline Priest? Det är han fälltoten killen va? Ja. Ja, jag vet inte, han såg rätt lätt ut men... Jag vet inte. Jag har inte vågat testa. Någon som var samma som Jonte och jag är ju Survival, Sub och Armsword. Ja, Survival har... Den har ju den som Frostdeft inte har, alltså. Ja, den som jag jobbar körde hoppa över. Ja, exakt. Frostdeft roller på i. Ja. Orcmage Silem, eller vet han, Silem? Ja, något sånt där. Han är med i Quest Chain för Mage. Någonting också. Är han böger? Ja, han man dodgar de här jävla lila bollarna där också. Oj. Oh, lila bollar. Och bollar! Åh, oh, vad gott det är. Jag måste försöka på den tiden Holy Death Knight, men jag vill ha Legend till bollar eller? Först. Vem gör inte Anton? Jag gillar chokladbollar. Asså. Jag har märkt åt det hållet att du gillar brun. Chokladeboll, hålla. Åh, jävlar. Anta, hur många barn har du legat med? Precis. Nu får du faktiskt svara. Tre. Tre? Fy fan. Många barn. Idag är första gilden med Future, Anton. Gilden Raiden menar jag. Första gilden med Future idag. Raiden menar jag, Lul. Yeah, nice. Nu ser vi det här. Första gilden är idag med Future. Lulisar. Alltså, ska de köra Mythic Nighthold? Ja. Antar jag. Ja, snart. Jag är lite upptagen just nu. Se åt den hålla käft och sur. Ja, precis. Gör den här. Om du säger Anton, då får du fan 10 spänn. Ja, jättevärt. Du kommer åka på stryk så vad som händer om du tänker. Ja, 100%. Gör det, Anton. Gör det. Säg att hon ska äta din big bite igen. Det var borta ett tag då. Var hon förbannad då eller? Nej, faktiskt inte. Hon åt det faktiskt, eller hur? Ja. Nej, jag gick och käkade då. Jag åt faktiskt det. Nej.
bra Ante. Hon bara, jag gör det om du gör det. Jag har varit lurad. Du tog det först. Ja, sen bara, jag bara skojar alltså. Jag bara, vad fan. Så jävla easy det här är, boys. Är du klar nu eller? Ja. Va, grattis man. Tio mannen. Fan. Jag sa, jag skulle ta det på kan... andra tröjet. Ja, jag tog det på andra tröjet så att... Du kan logga in på ditt konto igen nu. Jag gillar att videon kommer bli och snacka och äta bajs och grejer. Bästa. Bra video. Som sagt, du kan då sluta med att du kan logga tillbaka in på ditt konto igen. Nej. Jag har spelat. Tack för hjälpen. Ja, varsågod. Ante, Ferre, Janus fattar ju inte först. Nej, jag bara, okej. Jag lyssnade inte. Han säger det. Världens svåraste safety blir fire. Fan bra. Vaknar du i en säng eller? Ja. In a scene. Ja, typ. In a scene. Allting var en dröm. Ja. Det finns inga onda andar egentligen. Kolla nu, fula vapen är. De är coola är de. Erkänn bara. Fula lull. Okej. De ser ut sådana här jävla kinesiska grejer som de gör något med. Ja. Jag vet inte om man ska förklara lull. Nej. Air and fågel. Det är helt bättre fågel. Like air croc. Kaka är en croc lull.